Ja, nu ska vi alltså ställa oss i kön till Peterskyrkan. Ja! Som vi inte kunde vara i igår eftersom påven var här och höll i någonting. Jag höll på att säga gravid, men det var ju fel. Ja, jättefel. Nej, gravid var han inte, men han var här i alla fall. Och höll på. Ja, så att, nu ska det bli kul att se Peterskyrkan. Tycker jag i alla fall. Ja, det ska bli jättespännande. En av de här grejerna som man ska göra. Och sen efter det så ska vi kuta ner till Colosseum och kolla där en liten stund. Yes. Ja, då står vi här på bron över till ön Isla Tiberina, heter den va? Tiberina. Och klockan är 11:05 på dagen. Ja. Och det är 37 grader varmt nu. Mm. Varmt och skönt. Varmt och skönt. Vi har som tur var gått i skuggan en rätt bra bit nu, så att det känns inte så hemskt varmt liksom. Nej, inte just nu, men det förändras väl antagligen. Ja. Ska vi se om vi kan hitta någonstans vi kan ställa oss i skuggan igen. Jag hoppas det. Det ska vi göra. Förlåt. Jag tror jag gick i vägen för dig. Jag fick precis vara fotograf till två turister. Andra turister alltså. Ja. Var var de ifrån? Jag tror de var från Tyskland. Eller något tysktalande land. Österrike kanske. Eller? Kanske. Ja. Eller Schweiz. Schweiz. En trappa och en uppförbacke båda i sig liksom. Så det är både brant och med trappsteg. Ja, men man inte vill göra ett på varje utan man tar lite grann med båda. Oh, vilka häftiga hästar. Thank you.
denna arena. Detta som kallas gatsten. Ja. Var? Slurra i. Jäklar vad det låter alltså. Ja. Ja du, Colosseum. Vad säger du? Nu är det här. Det är en imponerande byggnad. Fantastiskt. Så himla stor. Massa av stil. Ja. Alldeles underbar. Tänker man fixade det på den tiden. Ungefär som Globen. Eller något. Ja, ja. Jämfört med det här så är Globen inte så imponerande. På sig, speciellt tack för gammal den här. Ja. Ja. Och de hade vatten här inne också. Vad snackar om? Det stod på någon skylt. Att de kunde fylla den med vatten genom de kanaler och sånt som de haft till att bygga den här sjön. Det var en sjö här innan, en konstig sjö. Jag hörde ju en av guiderna som sa att det fanns bara nedtecknat att det var fyllt med vatten en gång. Aha. Och att det var ett annat ställe där de hade de här stora sjöslagen. Ja, för jag tror det var att den kunde fyllas 5 år eller något sånt och sen så slutade det. Ja. Men det hade varit en sjö här innan. Men. Spännande. Ja, spännande. Och hissar hade de för att hissa upp allt material på scenen. Och scenen var ju det i höjd med det golvet där. Ja. Djur och fiskar och annat som de vill ha. För fiskar är ju inte djur. Alla fåglar. För fåglar är ju inte djur. Vapen då? Ja, smäller ju bara. Ska vi se, spelar den in nu? Ja, nu spelar den in. Hej! Hej Sandloggen! Gärna. Nu är vi här i Italien och vi har druckit lite vin. Mm. Så att vi är lite lulliga. Men det är bra med oss. Och nu är det mörkt. Bra. Oss. Väldigt mörkt. Det jag tänkte säga var att... Vi ska gå och titta på kyrkan när den lyser i mörkret. Vilken kyrka ska vi titta på? Vatikana. Du menar basilika? Den där. Och den där uppe. Va? Undrar om det är... Ja, det är den. Ja, just det. Det är den. Den ska vi ta och fotografera lite grann. Nu på kvällen när den är upplyst. Så kanske vi också blir lite mer av det. Upplysta. Ja. Men... ska vi berätta vad vi har gjort idag förresten? Ja. Colosseum. Peterskyrkan. Först var Peterskyrkan inifrån denna gången. Först inifrån. Först inifrån. Fick vi se väggmålningar, takmålningar.
fick ja. Vi mer se? Vi fick se då, men inifrån. Och så fick vi se monumentet över drottning Kristina. Jajamän. Och hennes grav som var i källaren. Ja, precis. Sarkfagen och allt det där. I grottorna. I La Grotta. Ja, så grottorna då. Ja. Och sen så fick vi se en massa munkar där också. Ja, det var fler munkar där än vad det har varit nunnor på stan. Och så var det en gubbe som körde runt på en sån här städbil. Och tutade lite ibland. Ja, precis. Och han var den enda som fick komma fram överallt hela tiden. Ja, precis. Alltså, de hade satt upp sån här staket, trästaket. För att de här andakterna skulle kunna få vara i fred. Ja. Men han körde liksom, det stod turister i vägen och sånt. Han tutade lite och sen fick de hoppa åt sidan. Och sen yes. så skulle han in där och då tutade han lite och sen så öppnade han där så körde han in förbi andakten så var det lugnt och tyst och fint tills han kom då. Den här bilen. Ja, och sen Märkligt. Så promenerade vi bort till Gamla Rom. Just det, Gamla Rom. Förvirrad. Och så gick vi på Forum Romanum. Ja. Vi tittade på en massa gamla stenar ja. Som var staplade i mer eller mindre i ordning. Ja. Och sen så promenerade vi upp för en backe upp till en kulle som hette Palazzo. Nej, det hette Palatino. Och därifrån kom ordet palats. Ja. Nu kommer det bli mörkt. Vi pausar lite. Tror jag. Ja. Bakgapet sa vi va? Ja. Palantin. Ja, fortsätt prata nu. Och där uppe hade de sina gamla villor. Stora fina villor. Utblickande ja. Över hela Rom. Yes. Vad vackert. Ska vi stå här kanske och prata lite grann? Fanns lite olika... Syns det bra här? Jag vet inte. Syns jag bra? Ja, förhållandevis. Förhållandevis. Det är lite gul i ansiktet. Men annars... det är gula lampor överallt. Ja, men det blir bra. Gul är en vinnande färg. Gul är färgen på min... Bakgapet. jag äger faktiskt ingen som är gul, tror jag. Nej, jag tror inte det. Ingenting faktiskt. Palantinen alltså. Där hade de sina villor och sånt och vi såg på det. Och det var en massa sten som var staplat huller och huller också. Ja. Som man hade tittat på. Vad gjorde vi sen? Så gick vi till Colosseum. Och vi hade en kolossal tur. Kolossal tur med biljetterna. Ja. Berätta. Vi hade fått tips om att man skulle ta och köpa biljett på Palantinen. För att där får man en biljett som gäller för Colosseum också. Så det gjorde vi. Vi kunde gå direkt in till biljettkassan och köpa. Men sen när vi kom då så gick vi till Colosseum. Det var skitlång kö till biljettkassan där. Ja. Och det var tjockt med folk där. Ja, fullständigt smockat. Ja. Och vi kunde bara gå förbi allihop. Eftersom vi hade biljett. Ja. Så vi var jättenöjda med det. Ja. Så tips om ni ska åka till Rom och titta på Colosseum. Köp biljetten vid Palatinen. Eller Palatino. Palatino. Vid backen alltså, typ. Ja, det här är stenhögen. Ja, Palatino är kanske en back. Liksom. Det är en hög med sten på. Det är en massa stenar på den. Och en annan så är det en grop med sten i. Kan man säga. Väl formulerat. Ja, men så är det. Vi har sett fler. Vi har sett 1, 2, 3, 4 gropar med stenar i idag. Massa stenar. Staplade stenar, liggande stenar, stående stenar. Ja. Sten. Såna här... liggande stenar. Epistlar, eller jag får säga. Såna här som står upp. Apostlar. Nej. Kolonner. Du får inte alls närheten. Nej, jag vet. Skitsamma. Oj, nu kommer polisen. Nej, inte polisen egentligen. Karabinjären. Okej, men... Jo, och vi hade tur i när vi skulle gå in i köken också, i basilikan. Ja. För att då gick vi så pass tidigt så att vi behövde inte stå i kö med en 10 minuter, kvart, var det typ. Knappt. Det var knappt någon tid alls. Nej, det gick väldigt fort i alla fall. Yes. Vi stod där lite grann och sen kom vi in. Yep.
Och det var ju skitbra, för då var det lite, det kom så pass tidigt, så det var lite folk inne i. Ja. Och det var också skönt när det var lite folk där. Ja, visst. Nu är det en bil som håller på att spraya vatten inne i på Petersplatsen. Men den kör runt där. Jag tror jag har berättat allt vi ska göra. Och så har vi gått och gått och gått. Och sen så har vi ätit en jättefin lunch på Kleto. Kleto heter det. Restaurante Kleto. En, jag tipsar om den. Mycket trevligt. Och sen ja. Så käkar vi en väldigt god middag. På... Och innan dess såg vi ännu mer sten. Ja, innan dess såg vi ännu mer ruiner. Mm. Och sen så åt vi en trevlig middag på restaurang Goose heter det. Restaurant och pizzeria. Gåsarestaurangen. Ja. Edvard Perssons favorithat. Förmodligen. Det är där han hänger när han är i Italien. Mm. Kanske. Ja. Så där har vi kommit ifrån nu. Okej, men vi är väl nöjda med att rätta ja. Leva. Ja. Det är vår dag idag, ja. Helt enkelt. Ja. Och nu ska vi gå och fota kyrkan, ja. Det är så mörkt. Vad ska vi säga nu då? Godnatt. Buonasera, helt Buonasera, enkelt. Buonasera, signorina. Och signore. Mm. Någonting.